Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar nu? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar nu? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa oss stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svejt din bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svejt din bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar nu? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hångon upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svejt din bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara